Jag heter Felix Herngren, jag är regissör och komiker. Jag känner Mikael genom min bror Måns. Min tanke är att få se Micke laga mat, äta gott. Lite nyfiken också på Jens Lapidus faktiskt. Hallå! Går du på cykel? Jag kommer på cykel. Hej! Hej, av våra fina gäster. Hej, tja, hej. Hej, tja. Kul att se dig. Välkommen. Härligt. Har du aldrig varit här innan? Nej, jag har aldrig varit här. Jag har ju sett på Instagram mycket. Ja, det räcker. Och suktat. Men det här är no filter. Det är no filter. Det är real life. Men du har ju varit bjuden hit, jag vet inte hur många gånger, men ni är ju aldrig hemma på sommaren. Ni är ju borta jämt. Vi är ju det. Vi är det. Turkiet. Alltså, ni har hus i Turkiet? Ja, precis. Vi har det. Gerhard Schröder har hus där. Ja, han har hus bredvid mig. Aha. Gamla tyska förbundskanslern. Och han går ofta naken då på sin tomt. Tyska gör ju det. Det kanske man önskar sig att han inte hade gjort. Ja, kanske. Men det är också spännande. Det piffar ju upp stämningen där. Nu är Gerhard naken. Skriker barnen. Och då, då föser du in alla åtta barnen. Han är en väldigt kvinnokar. Ja, han betäcker tydligen hundratals tjejer. Dras till makt, ja, de är, ja, och deras livvakter. Ja. Ja. Okej, men ni ska köra lite mat nu. Jag tänkte sätta Felix på att hjälpa mig att förbereda förrätten. Ska jag laga mat? Ska jag? Det är väl Micke som lagar mat och jag kanske hackar någon grönsak. Jag ska sätta det i arbetet. Lycka till då! Hej, hej! Hej. Tack.